Patis! Står han, Mattis? Mattis, står du? Ja. Ja, ja, Emak! Sitt! Sitt!
Mock, kom här! Kom här, Mock! Helvete, gå bak! Gå bak, Mattis! Sitt! Sitt där! Sitt! Vad är söka bort? Thank you.
Ja, hun var utrolig nært. Der er det. Mack! Kom her, Mack! Den for og sprang på bakken. Hva? Nei. Ja. Jeg tror det var fire. Kom bak, Rikke! Jeg skjønner ikke det der. Står han i Meby? Kjem han bak! Ja! Hva var Mattis? Det var rypa der, Sonja. Det var rypa der. Ja. Ja. Er ikke den rypa? Er bra nu? Ja.
Sonja! Hör du, här har ripa där. Det var ripa där. Ja. Det är långt om 200 färd att den fungerar. Nu när man rib i dig. Ja, då har du ju foten för idag. Ja, det är mycket värst. Ja, måste söka. Ja, söka. Ja.